Hi again! Nu är jag i Partillehallen här och fått hjälp av Janne som är volontär. Jag är med och torka mina kläder och fått sopsäckar så att nu kan det nog regna rejält utan att det ska vara någon fara. På taket och min sovsäck och liggunderlag torkar också under tiden som jag sitter här. Jag berättar lite grann hur du har hamnat här. Jag hamnade här när jag gick i pension. Jag har varit volontär på Sävehof tidigare, men när jag blev pensionär så blev jag volontär på liksom heltid. Och trivs väldigt med detta, för istället för att sitta hemma och titta på dålig tv så är jag hellre här och gör lite nytta. Dålig tv, ja. Det är verkligen dålig tv nu för tiden. Urdålig. Så det här är ju IK Sävehof och vi är världens största handbollsklubb. Wow. Vi har 1300 aktiva medlemmar. Vi har 80-90 lag igång. Ifrån, ja, de yngsta är väl andra klassare. Wow. Och upp till två stycken lag, ett här och ett omlag som spelar i högsta serierna. Vi har väl en 250 ledare. Var de många, de flesta jobbar volontärt. Arenan är 8-9 månader gammal. Och det är en eventarena. Så det är ingen idrottshall i den bemärkelsen. Men idrotten har ju företräde för alla klubbar, alla idrotter i Partille. Vad mer finns att göra här än idrott då? Berätta lite om det andra som gör det. Det är konserter, rockkonserter, det är evenemang, det är event, det är utställningar med företag som vill ställa ut sina grejer. Stora företag som vill ha event på ett eller annat sätt. Så har vi ju då fördelen med den här arenan är att vi har en restaurang, John Scott, som är restaurang, sportbar och bowlinghall, som servar hela arenan med det som behöver, om någon vill ha mat och diverse sånt. Och gym fanns också? Gym finns. Ett stort, rejält gym, hypermodernt. Vi har rehab högst upp. Och Partille Cup huserar också på fjärde våningen. Holistiskt så det räcker, tycker jag. Fantastiskt bra. Sen är ju Partillebo för hyresvärd. Och har sitt kontor här uppe också. Bredvid Sävehofs kansli. Och Sävehofs kansli består av cirka 10 personer som roddar runt hela det här stora komplexet vad det gäller handbollen. Jag har varit med här i arenan i stort sett sedan bottenplattan göts. Har sprungit här ut och in och tittat på det ena och det andra. Och har det hur trevligt som helst. Jag förstår det. Det märks på det att det brinner för den här arenan och det här du gör. Ja, det gör jag verkligen. Ja. Tycker det är roligt. Och hjälpa människor verkar också tycka om att göra. Ja, hjälpa människor och informera och vara buss i största allmänhet. Ja. Och jag är sån så att alla människor har samma värde. Dömer inte varken hit eller dit. Nej. Tycker alla behöver ha samma service och samma hjälp. Fantastiskt. Sån är jag och så trivs jag. Och huvudsaken att jag trivs så är det bra. Och jag blir inte gammal när man är här. För här är mest ungdomar som röjer runt här och det gäller att hänga med dem. Ni hade också en policy vad det gällde att toppa lag som jag tycker var lite intressant. Berätta lite om det. Policyn inom Sävehof är att man toppar inte ungdomslag.
Är det en cup någonstans och vi har fyra lag i en viss åldersgrupp, så åker alla fyra lagen på den här cupen. För att ledningen då, styrelsen, och policyn är att man ska inte toppa ungdomar. För ungdomarnas, de faller naturligt ifrån på grund av att de får andra intressen när de kommer upp i 15, 16, kanske lite mer. Mm. Vad säger föräldrarna då om detta att man inte toppar? Det finns föräldrar som inte tycker att deras barn får spela i det bästa laget, men tränare eller de som är ansvariga för ungdomarna delar bara upp ungdomarna i olika lag när man tränar och när man spelar och så. Så att det blir inte att man väljer ut någon viss person till någon viss plats, utan man grupperar dem efter. Fantastiskt! Och de har fått ett fint diplom här också. Årets idrottsarena, Partille Arena. Med sin flexibla utformning och så vidare. Ni kan läsa själva. Härligt. Ska vi gå in och titta lite på hallen? Skulle vara roligt. Eller hur? Ja. Alltid roligt när man filmar i lite rörelse och kan också få lite bild på det. Nu är det här A-hallen och sen finns det också en B-hall vad jag förstår. Ja. B-hallen är ju en fullstor hall med alla idrotts grenar som finns. Här, den här stora A-hallen så att säga är bara handbollslinjer. Yeah. Men det nekar inte någon förening att vara i den här hallen. Och träna och så. Nej. Och likadant spela matcher och allting, för då tejpar man andra linjer, det som behövs. Mm. Hur är det med skolor? Kommer de in här också? Skolorna har B-hallen till sitt förfogande, och denna också. Ja. För Partillebohallen som är var skolans, eller var våran hall förut, den är riven och ska byggas ny. Så det här bygget som kostar 350 miljoner är någonting som kommunen också givetvis har varit med och betalat och så, står bakom? Ja, kommunen står ju bakom hela den här anläggningen. Ja, det förstår jag. Så att... Vad kan man göra här nu då för något fiffigt? Vad är det fiffiga med den här? Att det finns en fast scen. Ja. Det finns 6 stycken riggar för belysning och ljud. Ja. Det finns en jumbotron. Wow. Som man kan köra bilder på. Hallen går att dela av. Du ser, det har blivit svarta draperier en bit där. Ja. Det är för att man inte kan fylla hallen vid vissa evenemang. Ja. Då drar man för där uppe så ser det inte tomt ut. Smart. Pressläktare har vi här också. Där är pressläktaren med tv, radio och allt som tillhör den delen. Och sen var det någon häftig grej med den här dosan, vad man kunde göra här. Där kan man koppla in allting som behövs i hallen. Så man kan styra allt med en liten platta mitt på golvet om man vill. Ljud och ljus och allting. Otroligt. Tänk vad vi har kommit långt om vi vill samarbeta och bygga bra saker. Ja. Vi har kommit väldigt långt. Verkligen. Så det är, och här finns konferensrum som används då. Konferenser, och då får man service från John Scott med fika. Mm. Det som behövs. Och mat och sånt. Härligt. Mm. Har du sagt det du vill nu? Ja. Jag tänkte bara avsluta med en sak. Du såg att jag hade snusdosan lös förut. Ja. Kan du ta ut den ur den där? Så att det inte är fake. Hur har den kommit in där? Försök ta ut den. Jag är inte trollerikonstnär. Men kan du försöka förklara hur snusdosan har kommit in i denna påse på min regnjacka? Va? Nej. Kan vi förklara allting? Nej. Nej. Kan det vara en mantis? Hej då.